Jag tänkte jag skulle uppdatera lite här på min YouTube-kanal. Som ni ser nu då så är jag på sjukhuset igen. Det är min femte dag här nu inne på Vasa centralsjukhus. Jag åkte in i tisdags för jag hade så sjuka smärtor. Så gubben körde mig till Malmska sjukhus. Där fick jag, minns inte hur länge jag var där, en 6-7-8 timmar på akuten. Jag fick värkmedicin i blodet, jag fick febernedsättande, jag var på lungröntgen där. Jag hade en feber på 40,5 grader. Jag var jätteslut, jag minns egentligen inte så mycket därifrån. Sen så ringde de efter ambulansen. Och när ambulansen kom så, jag minns bara att jag skakade och skrek av smärta. Så provade den här ambulanschauffören vad jag hade för feber. Då hade jag 40,5, då blev det bråttom. För jag fick få ambulansen så försökte de få ner febern. Så de la febernedsättande i blodet på mig. Och sen så fick jag gå, så får vi med ambulansen då. Så började jag som skrika smärta ambulansen också. För jag hade så ont i ryggen. Ni som vet så jag hade som problem med ryggen och smärtorna där. Och så minns jag bara att han sa det här ambulanschauffören att hörru Jannika, jag ska göra dig som en fin resa till Vasa nu. Så gav han säkert någonting jättestarkt för sen somnade jag 45 minuter. Så vaknade jag efter 45 minuter igen och hade värk. Men han sa vi är snart framme i Vasa nu då. Så kom vi till akuten. Han hade ju jättestarka smärtor när jag kom fram till akuten. Jag fick nog värkmedicin då också. Jag minns inte så mycket av akuten där, för jag minns bara att jag somnade då också. Och så vaknade jag 2 på natten när jag kom in här i rummet. Och det var som på tisdag då. Och så på onsdag då så hade jag fortfarande smärtorna. Febern hade jag också, 40 grader. De tänkte inte få ner det här febern, utan det pendlade mellan 39,6 och 40,5. Någonting. Så de tänkte ju inte. Då fick jag inte ner febern på det sättet. Sen så blev det, på tal om coronan, så jag fick ta ett coronatest. Och med det testet då så skulle det ta mellan 2-3 dygn före jag skulle få resultatet. Det betydde ju då att jag hamnade i isolering här på sjukhuset. Så jag satt nu då från onsdag, torsdag, alltså fredag kväll isolering, 2,5 dag i princip. Men då hade jag som varit från tisdag, onsdag, torsdag, fredag igår. Typ 4 dagar i det här rummet då, sen när jag kom. Och som tack och lov visade det negativ. Det var som att, det var som, när de kommer in och sa grattis Jannika att coronatestet är negativt. Jag fick en kaffe, och firade med kaffe. För de vet här, de köpte skolan. Jag frågade att finns det någon kaffe? Finns det kaffe? För jag kan ju inte gå själv när jag var isolerad här inne i rummet. Och sen då, kanske 5 minuter efter jag satt och pratade med den här jättesnälla köterskan. Hon sa att nu ringde de att nu slipper vi på magnetröntgen. Så 5 minuter efter var jag nere på magnetröntgen som tog 45 minuter. Där fick jag mera värk i ryggen, men jag tror att jag fick det för att jag låg så mycket. Eller att jag låg så länge på ryggen i den magnetröntgen. Så de gjorde mig mer smärtstillande igår. Och nu är jag så svag i kroppen. Jag har jättesvårt att gå. För jag har som luggit nu i sängen sen tisdag. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och idag är lördag nu. Idag försöker jag upp och gå för jag ska bygga upp benen på nytt. Och den här högra foten som är peroneoskadad så den släpar ju bara nu. Den är ju helt död. Annars tycker jag mår bra. Jag hade ett blodsockeranfall igår kväll. Jag fick ringa på knappen här och jag sa att jag tror jag har jättelåg blodsocker. Jag bara skakade. Så det var nere på 1,9. Så de kom in med normalt så jag skulle få blodsockret på nytt. Och idag nu så väntar jag på läkaren. Han kommer säkert snart på morgonrunden så får jag veta mera. Jag har inte träffat någon läkare ännu sen jag kom hit heller när jag suttit i karantän. Och var jag på magnetröntgen igår på kvällen.
Alltså den här snälla sköterskan, ska hon komma in med en kopp kaffe till nu? Oj, vad hon är snäll. Mm. Så det är en liten uppdatering. Nu just har jag inte haft feber på 2-3 dagar, tror jag. Jag har haft mellan 34 och 35 graders feber nu. Eller tempen, det är ju inte feber. Men nu har det varit, gått upp till 36, någonting. Så jag sa, jag känner mig lite sådär att är någonting på gång nu igen, eller jag vet inte. Så jag tror jag nog jag slipper hem idag. Och inte imorgon, tror jag. Kanske nästa vecka. Men jag sa, jag skulle hoppas nu där de skulle hitta dem. För jag sa, det är bara 3 veckor sedan jag hade sist en infektion. Jag har ju som en infektion i kroppen också, sa en sköterska. För jag får, vad heter det nu då? Antibiotika i blodet. Det är därför jag har den här kanylen här på handen.